2 år in i den här mandatperioden har man nu visat att man saknar vilja. Man saknar ambitioner och visioner för Sveriges kulturliv. Kulturens andel av den totala budgeten är nu den lägsta på 20 år. Och även om allt inte behöver räknas i offentliga kronor och ören så finns inget arbete heller sjösatt på Kulturdepartementet avseende det moderata löftet att stärka näringslivet eller mecenatskapets finansiering till kulturlivet. Fastän kulturministern och hennes statssekreterare nästan var och varannan debatt belyser att Sverige har en låg andel privat finansiering eller mecenatskap av kultur så händer ingenting på det här området. Detta senast bekräftat på kulturutskottets sammanträde i riksdagen för någon vecka sedan. Det vi alltså står med här det är sänkt offentligt anslag och inget sjösatt arbete för ökad privatfinansiering. Istället får vi veta att det är skattelättnaderna som är den stora räddningen. Enligt kulturministern ska de breda skattelättnaderna skapa utrymme för att, citat, köpa sig en tavla, en bok eller ett musik- eller konstabonnemang. Kulturens verksamheter utanför storstäderna ska alltså lösa de ökade lönerna och hyrorna, kostnadsutveckling och långsiktig verksamhetsfinansiering med skattelättnader. Det, fru talman, det kommer inte bara att göra fler konst- och kulturskapare arbetslösa i Sverige. Det kommer att göra vårt land fattigare.